Lena och välkomna till Trygdekontoret. I kväll ska det handla om Sverige där det är valg till hösten. Vi som har levt en stund husker att det var vanligt att säga att tänk om Norge kunde varit mer som Sverige, så fantastiskt det hade varit. Men nå för tiden hör jag stadig veck att vi måste passa oss så Norge inte blir som Sverige. Vi måste passa oss så vi inte får svenska tillstander. Jag spör, vad har skett med världens mest vellyckade harmoniska land? För att svara på det har vi samlat två av de skarpaste knivarna i bajslådan, alltså det är en skuff från IKEA. Hon är tidigare samfundsredaktör i Bergens Tidende, numera chef för det skandinaviska magasinet Broen XYZ. Välkommen hit, Hilde Sandvik. Tusen tack. Han är Sveriges aller största hiphopartist. En stor glädje att ha dig, Ken Ring. Tack så mycket. Tack. Ken, du växte upp i drabantbyn Hässelby utanför Stockholm. Hur var det? Alltså, Hässelby på den tiden var en väldigt, väldigt vacker plats. En mycket villor, en idyll skulle jag säga. Man byggde ju de här miljonprogrammen utanför Stockholm för att man skulle kunna flytta ut och bo nära sitt arbete. Och det var lite som en drömidyll. Det var väldigt dyrt från början att bo där. Och sen efter ett tag, så liksom, så när vi kom dit, så blev det för att ingen ville flytta så långt från stan och bo liksom i ett lägenhetshus med massa andra långt från stan och långt från alla centrum. Så då blev det istället en plats där man slussade då de som hade sociala problem och de som hade socialtjänsten och fick lägenheter. Så blev det från ghetto? Det blev liksom en förort från att vara ett premiumprogram. Och därefter så liksom, det var då vi växte upp, och då var det var ganska nice, tycker jag. Det var lugnt och var trevligt. Det var liksom, det fanns, naturen var nära, vi badade, vi var liksom, det var ett helt annat samhälle än vad det är idag liksom. Vad är det idag? Alltså, idag är det ett öppet gangsterkrig liksom. Jag själv har min storebror blev mördad. Jag har liksom 18, kanske 19 polare som har blivit mördade liksom. Wow. Så man är så här, du vet, det är en annan verklighet idag i Sverige, en helt annan. En helt annan värld liksom. Tänk på det. Ja, för alltså, de sista 7 åren så har de tre svenska storbyar varit nästan 1500 skjutepisoder. Fler än 130 människor har mistat livet, 520 skadat, och som vi sa, en dansk statsminister Löfven utelukker inte att sätta in militära. Nej, jag vet, alltså, jag har hela tiden sagt att det är inte långt kvar förrän vi har liksom bomringen, att det blir murar liksom. Det blir mur? Ja. För att skydda de rika inne i stan liksom. Ja. Du bor inte i Hässelby längre själv? Nej, jag tjänade det lite pengar, så jag lyckades ta mig ut liksom. Du rymde? Ja, typ kan man säga. Men du vet, sen samtidigt, alla mina vänner är kvar. Jag har mina barn där, jag har fotbollsträningar. Jag är där, träffar kompisar 4 gånger i veckan. Och liksom, jag är en del av Hässelby fortfarande, och jag är en del av förorten. Och minst, om inte minst med genom musiken, så är vi alltid ett språkrör för alla som är där ute liksom. Så du är framdeles talsman för det? Ja, alltså det har alltid varit. Jag är uppväxt på gatan. Jag har aldrig haft föräldrar. Jag har aldrig liksom vetat vad en trygg familj är eller någonting. Är det många med som inte vet vad en trygg familj är där ute? Jättemånga. Alltså, många kanske har familjer också, men man lär väl sig inte det här values, familjevalueset liksom, på, för att man har det är så mycket lockelser. Du vet, man ska inte glömma heller att ute i förorterna så finns det ett väldigt snabbt sätt att tjäna pengar. För att hela Sverige åker dit och köper droger. Hela Sverige åker dit och köper vapen. Och åker till de här områdena. Så att det finns ju pengar att tjäna. Och det är ju det som oftast är den största anledningen till att det blir sämre och sämre och sämre. Det är för att det är liksom det, min, alltså, det finns 15-åringar idag som tjänar 5-10 000 kronor om dagen på att sälja gräs. Liksom, på att sälja marijuana bara. Och sen så tittar man på alla som har lyckats från Hässelby och från Hudden. Liksom, och då är det oftast, det är rapstjärnor. Det är fotbollsspelare, och det är that's it liksom. Och om du inte orkar, om du är den här killen som inte var med på gymnastikträningen och började fotboll i tidig ålder, eller började rappa eller hänga i studios när du var liten, då är du körd redan när du är 12 liksom, alltså 11-12 år. Det finns ingen hjälp att få. Jag tror en hopplöshet på ett nytt sätt. Och man ska inte glömma heller att, nu måste jag också poängtera, det här handlar inte om invandrare. För flyktingarna, de kommer inte till våra områden. Nej. Alltså, några stycken kommer, självklart, men liksom, de som jag känner som har blivit mördade, det är folk som är födda i Sverige. Ja, andra generations. Det är andra generationens invandrare. Mm. Det är inte flyktingar, det är inte de som kommer nu och liksom, som alla försöker skrämma som i tidningar och vinna politisk mark och sådär. Utan nu, de som skjuts i huvudet, det är våra bröder och systrar som vi har växt upp med liksom. Mm.
Hilde, hva snakker vi om når vi snakker om svenske tilstander? I Norge så har jo svenske tilstander blitt på en måte synonym med det som blir fortalt om her. Mm. Men det har jo blitt et ganske sånn utslitt begrep ganske raskt. Og for meg som har vært opptatt av Sverige veldig lenge, så er det faktisk et begrep jeg ikke bruker. Men, er det et billig retorisk det er begrep? Det er billig retorisk begrep og lett å tjene politisk, altså få gevinst på det. Men, men når det er sagt, så er det ganske mye med den svenske offentligheten og den svenske debatten rundt disse problemstillingene som har vært så umoden, og det har vært farlig, og det ser man konsekvensen av nå. Og det er enormt interessant å høre deg fortelle det du gjør nå. Fordi de millionprosjektene var jo ikke bare at det ble bygget nye, fine plasser å bo, og det skulle være et rent nytt Sverige, men det var også den gangen en la ned industrien i store deler av det indre Sverige, og flyttet folk til byene, eller til forortene. For det bor nesten ikke folk igjen på bygda i Sverige. Nei, og så flytter, og det er sånn svensker og lydige, hvis du hadde sagt til en nordmann at du skal bare liksom legge ned bygden Norge og flytte de til liksom en suburbia, så hadde folk bare blånekta, men i Sverige så bare ok, så gjør de det. Men det gjør også at når det begynte å komme innvandring til Sverige, så var det der de bosatte seg. Og det har også ført til at i motsetning til Oslo og København, som har jo store deler av altså innvandringsbefolkning inn i byene, selv om det begynner å bli vanskeligere nå også, så er Stockholm indre kjerne kritthvit. Og de som har hatt definisjonsmakten har bodd der. Og når de som har hatt definisjonsmakten heller ikke har lyst til å snakke om disse problemstillingene, så blir det en situasjon... Så er det en ghetto der også? Media-ghetto, ja, øvre middelklasse, definisjonsmakten-ghetto? Men altså, om man kollar på det så här, kollar man på liksom de journalister och de människorna som sitter och tycker alltid, de har aldrig någonsin satt sin fot i Rinkeby eller Hässelby eller Fittja. Så det är media som lever i sån parallell samfund och enklave inne i byn. Och så skedde det något samtidigt som är politiskt och valgt, nämligen att man hade ett friskoleslipp som gjorde att folk kunde välja skolor för sina barn utifrån vad de önskar sig. Og det gjorde at en i løpet av ganske få år fikk noen veldig dårlige skoler og noen veldig gode skoler, som har også vært med på å lage et klasseskille. Sant? For skolen pleide å være integrerende, og når du tar bort den, så har du ikke det lenger. Nei. Noen mener at det svenske samfunnet er i ferd med å gå i oppløsning. Jeg tenker på for eksempel ulikhet. Altså, Sverige på 80-tallet hadde den laveste graden av sosial ulikhet som noensinne er målt i et samfunn. Altså lavere graden til og med sovjetstatene. Mens nå ser vi mye for eksempel såkalt barnefattigdom. Er den over? Har den gått i oppløsning? Altså, størst voksende forskjell i hele OECD-området har jeg lest. Og det er også ganske dramatisk. Og det som nå har skjedd, så kan man si at den flyktningeinnkomsten som kom i 2015, det har ingenting å si med det som skjer i Rinkeby i dag. Men det som det har noe å si på er økonomien. For det som har skjedd er at man har tatt imot veldig mange. Det koster ganske mye penger. Og så for å få råd til det, så begynner man å kutte i tilbud. Og kutte i velferdstilbud, for eksempel, som igjen fører til økende fattigdom. Og det kommer til å kanskje skape en ganske stor... Og fattigdommen rammer de fattige. Ja. Du, er det vanskelig for innvandrere eller flyktninger å integrere seg i Sverige? Noen sier at Sverige har en veldig tett sosial sånn tekstur, men veldig, veldig raus, generøs stat, og så at velferdsstaten til og med gjør det vanskelig for folk å komme ut i arbeid. Altså, jeg skulle nå si at de gir jo alle like sjans offisielt. Alltså förstår du, men om du kommer från Rinkeby så blir du aldrig tillsagd att gå och söka den utbildningen, utan du guidas åt fel håll. För det är för mycket, du vet, man måste tänka sig, man måste gå tillbaka till 70-talet och tänker man, när man hämtar in en invandrare på 70-talet, då räknar man det som en invandrare. Men sen glömmer man att den mamman fick 4 barn och de 4 barnen fick 8 barn och de 8 barnen kommer sen få i sin tur. Så att liksom, det är mer än en person när man tog in det. Om man räknade i pengar och i budget och alltihopa, så räknar man med att nu har vi tagit in 1 miljon invandrare, men vi glömmer att de miljoner invandrarna kommer att ha 2 miljoner barn. Alltså, vet du vad jag menar? Och då blev det mycket mer kostnader än vad de kunde räkna med, och då började de kutta istället. Så att vi, alltså, när vi var små, vi hade ju tur, första generationens invandrare, då fanns det fortfarande, vi fick musikstudios när vi var 15 år, vi fick möjlighet att sitta och spela in, vi fick möjlighet att lära oss beatsproduktioner, och det kom folk och det var kulturella bidrag och ytterstadsprojektet och pengar slängdes.
Idag alltså, så finns det inte någonting. Alltså. Mm. Idag så ser du ett centrum där det är öppen narkotikaförsäljning. Mm. Polisen får inte ens åka in. Mm. Vi har ställen där vi har spanare som står och spanar på taken efter polisbilar. Inte polisspanare, men... Nej, men alltså, vi är våra egna soldater liksom, som står och spanar på taken och ser att kommer en polisbil, då stoppar man. Mm. Då stoppar man den polisbilen. Så idag får inte ens ambulanser. Om det är en människa som är sjuk så får inte ambulansen åka in till vårt område. Så no-go-zone, no bara byta? Nej, det existerar. Det existerar på många områden. Mm. Och, och i tillägg så har man heller inte tagit in över sig att väldigt många som kom Balkan först, sant, har utvecklat ganska starka klanmentalitet. Och det är klaner i dessa förorterna som styr på många måter industrin. Det blir kimmet till gängsamfunden. Alltså, inte bara klaner, jag skulle säga, du ska se, det finns... Du vet, det finns afrikanska gäng, det finns albanska gäng, du har turker, du har kurder, du har det, du har dem, du har si, du har va. Och liksom, man har också, man får inte glömma att Sverige har blivit en stort handel för narkotika. Mm. I hela för hela Skandinavien. Och det är billigare och vapen. Det är billigare att köpa i Sverige och ta det till Norge. Mm. Det är billigare. Så det är mycket folk som kommer utifrån också och liksom tillför pengar till hela industrin. Men jag tror att det där, det är ju toppenskiktet, men man har glömt bort de här sexåringarna som idag ska börja skolan. Ja. För där har vi hur mycket invandrare som helst och hur mycket folk i förorten som helst. Och det blir bara mer och mer och mer och mer. Och det här, det kommer att spricka. Alltså. Ja, jag skulle säga, jag har redan börjat fundera på att flytta till Afrika. Liksom. Alltså så här. För att tryggare? Nej, men det är tryggare. Min son är 9 år. Han sa till mig, han var pappa, varför är det farligare i Hässelby än vad det är i Nairobi? Ja. I Kenya liksom. Och det är en tankeställare. Man måste, du vet, och jag tror till och med att det är för sent. Att det inte går att förändra. Jag tror att det är kört. Jag tror att inom 20 år så har vi öppet krig på gatorna i Stockholm. Farväl Saltkråkan. Farväl Saltkråkan. Ken, det er valget til høsten. Mye tyder på at mange vil stemme på et ganske kontroversielt parti som heter Sverigedemokraterne. Hva slags parti er det? Jeg skulle nå si at det er et parti der man har lyckats mørke en väldigt hemsk, äcklig nazist- og rasiströrelse. Det är var de här människorna kommer från början. Mm. Men är det ett rasistiskt parti? Ja, 190%. Du vet, folk glömmer. Du vet, jag tänker så här. Rasismen, den finns alltid där. Mm. Den fanns när jag var liten. Det var skinheads och Sieg Heil. Och, du vet, och så fanns det i andra former. Och så där. Men nu så har den krypit in i vanliga människan. På ett hemskt sätt. För det är liksom, SD har ju på något sätt mörkat. Att de är rasister. Men samtidigt så är det också ett väldigt stort problem att hvis man ska stemme något annat, och hvis man är orolig för utvecklingen i Sverige, så har man faktiskt inte haft alternativ. Nej, man har fortfarande inte det. Vet du vad? Vi måste vidare. Apropå det vi snackar om, så ska vi en tur till Sverige, hvor vi ska möta en man som faktiskt är Sverigedemokrat. Industri- och havnebyen Göteborg har länge varit känd som en bastion för svensk arbetarbevegelse. Her var det ikke lett å få tak i en Sverigedemokraterna velger som var villig til å snakke foran kamera, men til slutt fikk jeg tak i Peter Ottosson, en 52 år gammel kokk og Sverigedemokrat, som tok meg med til sitt barndomshjem i Biskopsgården. Utanfor den porten der kysste jeg min første kjei. En bydel som en gang var et utstillingsvindu for det svenske sosialdemokratiet, og en del av det såkalte millionprogrammet, befolket av arbeidere fra Volvo-fabrikken. Man bestemte at det skulle bygges 1 million bosteder under en ganske kort periode. Og det gjorde de, bygde faktisk mer enn 1 million boliger. Ja, amen. Mine foreldre flyttet jo hit når morsan hadde meg i magen, 64-65. Og det var en riktig vinstlott for dem da. När man växte upp här så då var man socialdemokrat. Det fanns inget annat. Det var inte på kartan liksom. Och det var ju under Palmes era och han var ju den stora landsfadern och så. Men de sista åren har Biskopsgården blivit känt för något helt annat än socialdemokratisk idyll. Mitt på natten blev en handgranat kastet in genom detta vindue. En 8 år gammal gutt döde. Sverige är rysta efter det blodiga angreppet i Göteborg igår kväll. 2 män väpnade med automatgevär stormade in på en restaurang och sköt runt sig. Restaurangskjutningen skedde på torget, någon få skritt från Peters barndomshem, där det också har skett andra skjutepisoder. Jag har en bekant som bor där ute, en kvinna som bor ensam med sin son, och en gång när de kom av spårvagnen där borta så var det några som öppnade eld med automatvapen när de gick ner för trapporna där. Och
Det var ju inte dem de sköt på, men vem som helst kan ju komma i vägen för en kula och det är ju... Så det har blivit farligt här på Biskopsgården? När det händer sådana saker så är det ju farligt naturligtvis. För det var ju ganska många skyteepisoder i Sverige. I fjol var det över 300 och var över 40 människor som blev dräpt. Ja, det är hemskt. Vad kommer det av? Ja, det är väl för att det inte finns någon till stor utsträckning någon kontroll på vilka det är som kommer in i landet. Ja. Peter menar Sveriges invandringspolitik är på ville vägar. Ja, det går inte ens att kalla den liberal. Det är noll gränskontroll. Han tar mig med till Askimsbadet där det nu byggs nya asylboliger. Här byggs ett tillfälligt flyktingboende, så kallade modulhus som är väldigt dyrt och jag tycker det är en synnerligen dålig idé. Varför det? Vi har ingen aning om vilka det är som kommer att flytta in här. Om vi ser på andra sidan där ligger det ett dagis. Om vi då leker med tanken att det kommer massa iskrigare med krigstrauman och sådär och så ett dagis precis bredvid. Det behöver ju inte bli så, det vet vi inte, men det kan bli så. Och därför ser jag en stor potentiell risk. Vad säger folk i nabolaget här till detta här? Jag tror ju man kan säga att de är ganska skeptiska, väldigt många. Men det råder en tystnadskultur kring de här frågorna i Sverige. Känn ingen sorg för mig, Göteborg. Det finns en väldigt, väldigt smal, snäv åsiktskorridor du kan hålla dig inom. Om du sen flyttar utanför den, då blir du stigmatiserad. Don't cry for me, Gothenburg. Ja, välkommen till Norge, Peter Ottosson. Tack så mycket. Tack, ja. Tack. Peter, du jobbar som kock på ett aldershem. Din far jobbat på Volvo-fabriken. Ja. Du tillhör ju kort sagt traditionell göteborgsk arbetarklass. Du var tidigare på vänstersidan. Ja. Hur hände du som sverigedemokrat? Tidigare var jag ju vänster så att säga och som jag sa i filmen så man var sosse om man växte upp i Biskopsgården, men sen när jag kom i tonåren och man skulle göra uppror och bli rebell så blev jag mer. Och punken kom in i mitt liv och då skulle det vara anarki och syndikalism. Och sen när jag gick vidare från punken så var jag mer inne på att sympatisera med ett parti som heter KPML-R. Och läste deras tidning Proletären under många år och så. Men sen hände ju någonting 89. Då föll muren och då såg man kanske att den här socialismen var kanske inte det där paradiset som man trodde. Och så hade jag blivit far i den vevan också, så att då var det andra saker i livet som var viktigare. Så jag brydde mig inte så mycket om politik och var ganska cynisk överhuvudtaget inför politik. Men sen när jag skilde mig någon gång vid 2009-2010 så flyttade jag till ett område som man skulle kunna kalla ett utanförskapsområde. Det var absolut inget utav de värre områdena i Sverige. Utan det var en liten enklav ute på landet där det bodde många invandrare, flyktingar, många narkomaner, många alkoholister, många arbetslösa. Och det kändes som att Sverige hade tagit en vändning som inte kändes riktigt bra. Jag tyckte man också kunna märka det att man kunde inte förlita sig enbart på SVT, och DN, Aftonbladet, Expressen, de här stora medieaktörerna, utan du var tvungen att söka dig till andra aktörer också, så kallade hatsajter, eller som jag föredrar, alternativ media då. Och jag köper absolut inte allt vad de säger eller deras verklighetsbeskrivning, men någonstans mellan den etablerade medien och de där sajterna som åtminstone har någon viss balans, någonstans däremellan ligger det en verklighet liksom, va, som de här inte vill prata om. Ja, bland svenska LO-medlemmar så är faktiskt Sverigedemokraterna det näst största partiet nu, och någon målinger visar också att det är det största partiet bland de svenska män. Samtidigt var det väldigt vanskligt för oss att finna någon som ville stå fram på TV som Sverigedemokrat väljer. Varför är det sånt? Det finns en ganska stor stigmatisering kring att ta ställning för Sverigedemokraterna i Sverige. Trots att vi är störst bland LO-medlemmar till exempel, för vi står mycket för de här gamla värderingarna som Socialdemokraterna tidigare stod för, att du ska arbeta och göra rätt för det och så vidare. Men det är människor som liksom, deras vänner säger upp i bekantskapen, deras barn säger att vi kommer inte höra av det till oss, man förlorar kontakten med sina föräldrar och förlorar jobb och föreningsengagemang och så vidare. Det kan bli en konsekvens av ditt engagemang. Ken, han beskriver ju ett Sverige på avvägar, lite parallellt med det du också gör. Kanske känner du där, skönner du varför folk blir sverigedemokrater? Jag förstår varför man blir sverigedemokrat. Jag förstår hela. Men sen så tycker väl jag kanske personligen att ett samhälle innehåller så mycket mer frågor än bara invandring.
öppet. Alltså, och det, och där kan jag känna lite att där kan jag inte riktigt förstå att man går med i eller i Sverigedemokraterna. Vad tycker du, Peter? Är du emot invandring? Nej, invandring är någonting positivt i grunden. Men det är den här ansvarslösa flyktingpolitiken som Sverige har lagt sig till med som är ett stort problem. Du vet, de som styr Sverigedemokraterna, det är renodlade rasister, men de är smarta som fan. Jag kan säga så, varje gång jag sitter och lyssnar på någon sverigedemokrat eller de här hela partiledarna och allting, de pratar så bra och de vänder det så nice och de vänder det så snyggt och alltihopa. Sen springer de ut med järnrör och slår en svartskalle liksom. Och då är man så här, fan, men han lät rätt smart i fredags. Ja, det har aldrig hänt. Men lyssna. Snälla. Det var ingen som blev slagen. Jag har inte stört dig när du pratar, stör inte mig när jag pratar. Snälla, tack. Det jag menar är så här, att de verkar vara så intelligenta, men i slutet av dagen så är det renodlade rasister. Men det som är problemet är att ingen vågar facea dem. Det är ingen som vågar ta debatt med dem. Men de har hela politiska etablissemanget emot sig, va? Jo, de har det, men de har ju inte det heller samtidigt, eftersom de är ett av de största partierna. Peter, alltså partiet Sverigedemokraterna blev stiftet i 1988 av folk hvorav noen faktisk hadde nazistbakgrunn. Ja. Er du komfortabel med det? Det stör mig inte. Partiet bildades 1988 och det var en man som hade tjänstgjort i SS. Det är ingenting positivt att ha tjänstgjort i SS. Men 40 år senare måste man kunna gå vidare. Men du tror ikke at det bevarer at en del av det tankegodset fremdeles ligger i bunnen? Nei, om han ville bilde et nazistisk parti, så har han mislykkes kapitalt. Men han har ikke prøvd å pakke den, som Ken sier, i en mer spisbar... Men den nazisten som slog på min kompis, det var min kompis som fikk stryk. Det var en venn til meg. Når den nazisten slog han, så skriker han svartskalle med et jernrør på Kungsgatan i Stockholm. Og slår han. Og torskar for det. Og er en av de högst uppsatta politikerne i Sverigedemokraterna. Er ikke 1+1=2? Altså, når alle de etablerte politiske partiene er veldig innvandringsliberale, det ikke finnes et eneste alternativ, er det ikke etablerte eliten som jo har ansvaret for at dette skjer? En sak skal man ikke glemme, det er det som er så konstigt i det her, for jeg kan også holde med om at vi har veldig mye innvandrere i Sverige. Det er ingenting som man kan stikke under stolen med, og jeg holder med der. Og det er et stort problem, og vi har jättesvårt med integration i Sverige, men det handlar också om att våran sida av politikerna, liksom socialdemokrater, moderater, miljöpartiet, de måste börja ta upp frågan också och se hur kan man göra det. Jag har tänkt jättemånga gånger, ska man börja kanske liksom åka till länderna där problemen ligger istället och leta upp de som behöver hjälp och hjälpa dem istället för att liksom bara ställa sig vid en gräns och bara öppna upp och sen skicka tillbaka. Och han var flykting, han var inte, och han förtjänar att stanna. Du vet, det är så konstig politik runt flyktingar. Så jag förstår att det är problemet, men samtidigt får man inte glömma, i min förort, i Hässelby, där jag kommer ifrån, där är allihopa födda i Sverige. Alla som jag känner är födda i Sverige. Jag är 39 år gammal. Alla människor som jag känner, alla ungdomar som skjuter vapen, folk som mördar varandra i huvudet. Det finns, du vet, begravningar efter begravning efter begravning. Du vet. Det är liksom ett problem. Och det handlar inte så mycket om invandring och flyktingar. För att de här människorna kom för 40 år sedan. Vad handlar det om det? Det handlar om integration. Det handlar om vanlig humanitet. Kärlek. Öppna hand. Hej, jag heter Ken. Kom, låt mig ta dig i handen och visa dig vägen till ett bättre liv. Det är vanlig humanitet. Men det är inte Sverigedemokraterna som har skapat det samhället. Jag säger inte att Sverigedemokraterna har skapat det samhället. Det är inte det jag säger. Men att jag ska sitta och förlita mig, mitt liv, ska jag lägga det i händerna på nazister? Nej, det kan jag inte göra. Men däremot så önskar jag att politikerna som står där jag kanske tänker, Miljöpartiet eller Socialdemokraterna eller Moderaterna, eller att de också tar upp frågan. Och kanske börjar sätta sig, okej, nu behöver vi faktiskt lösa det här problemet, vet. Och det är ingen som vågar ta kajten. Och det är klart att då vinner de här finrasisterna mark i Sverige. För det finns inget annat parti att gå till. Liksom. Men vi ser nu alltså många röstare som har tillhört vänstersidan beväger sig över dit. Ja, är de rasister? Nej, alltså, jag säger inte att alla som röstar på Sverigedemokraterna är rasister. Jag säger att de som startar Sverigedemokraterna och hela ideologin kommer från en rasistisk kultur och en nazistisk kultur. Det är det jag säger. Sen de som röstar idag, det är de som bara är missnöjda på samhället. Man byter parti för att man tycker inte sitt liv har blivit bättre. Och det är liksom, det handlar inte om, jag skulle kunna rösta på Moderaterna, jag skulle kunna rösta på höger, vänster. Jag tycker egentligen, jag personligen, tycker att allihopa bara snackar skit. Det är vad jag tycker liksom. De säger samma sak i olika former.
De pratar olika om samma frågor, men det blir inte bättre. Mm. När du hör rasist, Peter, känner du dig igen i den beskrivelsen? Är du rasist? Nej, nej, jag känner mig inte träffad det minsta. Det är absolut ingen rasist och ingen av de närmaste jag har i partiet som jag känner, det är inga rasister där. Vi har människor från med olika hudfärg helt enkelt, från Asien och afrikaner, tidigare muslimer, så att det är ett väldigt blandat parti. Och det är, men det är liksom, det bekommer mig inte. Jag blev kallad rasist, nazist, fascist så mycket tidigare, så att det rinner bara av mig som en gås. För jag vet vem jag är, jag vet vad jag står för. Jag är socialkonservativ, nationalist, ingen nazist. Men samtidigt att säga att en verklighet ligger mellan Aftonbladet och Avpixlat. Det är en väldigt skrämmande verklighet. Alltså. Men det är ju nettopp på grund av det, och det sa ju du väldigt tydligt, och du måste börja läsa det, och du kallade det till och med hatsajter. Ja, det heter så i Sverige. Du måste börja läsa. Jag vill tippa att det är Flashback och Avpixlat, och där är många liksom unika, sånt. Som fick lov att bygga sig upp, och Avpixlat är ju också, har också en bakgrund i Sverigedemokraterna. Mm. Till exempel i Avpixlat också, i forumet så står det till exempel att Ken Ring är den HIV-bärande, infekterade apan med viruset HIV som har våldtagit kvinnor och säljer heroin. Ja, det är väldigt långt från verkligheten av vad Aftonbladet skriver om Kennedy. Ja, men det är liksom så enormt. Det är väldigt långt bort. Men du ligger närmare Aftonbladets beskrivelse av deg selv. Tror jeg. Vet du hva? Vi skal treffe en gammel venn, såpass gammel at han husker Sverige som en slags mini-Amerika i øst. En frihetens oase der gatene fløt av melk og honning, det vil si bokskola, billig sigg og frekke filmer på VHS. Men når han i dag skuer østover, ser han mørke skyer i horisonten. Men da hør etter, for helvete. Altså, less than an hour in that direction lies the mysterious kingdom of Sweden. Sweden used to be a haven for free love and beautiful erotica, in which a woman was a woman and a man was a man, or a donkey. However, as of lately, a dark, sinister cloud has descended upon the realm, sucking all joy out of the wretched Swedes. A cloud known as Statsfeminism. Ja, vi har jaggu fått enda en svenske ved bordet vårt. Hun er foreleser i likestilling, skateboardveteran og grunnlegger av stiftelsen Make Equal. Velkommen hit, Ida Østensson. Takk. Hei, Ida. Ida, for meg og mange med meg så virker Sverige som verdens mest jevnstelte samhälle. Men du mener at Sverige er et såkalt patriarkat, altså et samfunn styrt av menn. Ja, som resten av världen, som Norge och alla länder. Mm. Vi lever i en värld som bygger på en könsmaktsordning där män värderas över kvinnor. Mm. Sverige har kommit mycket längre än många andra länder, inklusive Norge skulle jag säga på många plan också. Det tror jag. Jag tänkte på allt som ni pratade om här innan. Det är så jäkla intressant när man pratar om alla problem och allt våld och alla fake news, allt det som är. Ingen nämner vilka som egentligen, man pratar om invandring, svenskar eller inte. Ingen nämner att det handlar bara om män, alla de här delarna. Det tycker jag är väldigt intressant. Ja, alltså det går väl ut över kvinnor? Det går ut över kvinnor, men det är män som gör de här grejerna. Ja. Mm. Så att jag tycker att om vi ska prata om någonting så handlar det om att vi måste rädda männen, rädda manligheten. Den går ju ut för. Och det är ju verkligen i hela världen. Mm. Går dåligt med män? Vad du ler, Ken? Nej, vad tycker du? Jag håller med dig. Mm. Jag håller bara med. Jag tycker bara att beskriva det på ett roligt sätt, att männen är förlorade. Nej, men alltså, det vet vi ju. Och liksom, att så här, män är både överrepresenterade vad gäller våld, vad gäller missbruk, vad gäller hemlöshet. Var femte man saknar en nära vän. Alltså på alla siffror. Sexuellt våld, mottagare och utövare av våld. Alltså det är ett jättestort problem. Och sån är det i Norge, har väldigt många, alltså männen sitter på något sätt som förlorarna, kan man säga, att det då är ett patriarkat.
Ja, eftersom att det är männen som utövar det här på kvinnor som får utstå våldet. Men samtidigt tycker jag att när man pratar om att män är vinnare i patriarkatet så säger jag att det är bluff. Alla är förlorare i ett patriarkat. Men på olika sätt. Vi kvinnor, tjejer, vi lär oss prata tidigt från födseln om saker och ting. Medan män, du bara upp och hoppa, gör du rillar dig, spring och lek. Det är aldrig att man får prata om hur man mår. Och då tror jag att man kommer bli mer cynisk. Man kommer rösta på Sverigedemokraterna till slut. Man kommer trycka ner allt det här som är jobbigt och vidrigt. För att man får inte prata om det. Peter, känner du dig igen? Är du en del av det svenska patriarkatet? Ja, det är väl lika bra att erkänna sig skyldig. Jag är man, cisman, vit, jag har ingenting, jag har ingen ursäkt. Det är jag och Hitler som är de värsta människorna som går på jorden. Eller ja, nu gör inte Hitler det än. Tack och lov. Men... Det här kommer bli rubriker, du vet, i Aftonbladet. Du och Hitler. Du må komma i kontakt med känslorna dina. Känner du dig igen i det? Jag tycker jag är i kontakt med mina känslor. Jag kan prata med mina söner och känslor. Och min dotter och min pappa kanske är lite sämre. Men jag tycker, och jag har inga problem med att prata känslor med mina kompisar eller för den delen. Så upplever jag det i alla fall. Mm. Det blir bättre och bättre, men vi vet att män pratar mindre om sina känslor än vad kvinnor gör. Vi vet att män är mer ensamma. Speciellt vid separation vid runt 40-50-årsåldern. Då blir väldigt många män väldigt ensamma. Och då dras till hatsajter och liknande. Så jag tror att ska vi komma åt det problemet som vi har idag med den extrema rasismen som existerar, så tror jag på riktigt alltså att vi måste börja med att se män. Hilde, i Sverige så har man ju haft ett rent feministiskt parti i flera år nu, som är ganska populärt. Det verkar som det är långt fler radikala feminister i Sverige än i Norge. Varför det? Nej, det har jag lurt på väldigt ofta. I Norge har man ju också statsfeminister, men så var upptatt av politiska reformer. I Sverige så upplever jag feminismen som väldigt ideologisk. Och det är extremt intressant när du träcker in nettopp det manneperspektivet. Jag är helt enig med att man börjar snacka om gutter som faller utanför. Det är ett kämpeproblem. Men jag tror också att när man har dessa diskussioner i Sverige, för exempel runt det med våldtäkt och övergrepp i konserterna, som har varit en svåra sak för festivaler, så vet jag att du har varit ute och sagt att nej, man kan inte snacka om att detta skyldes någon bakgrund på något som helst slags vis. Det är generellt män. Mm. Och så ser jag responsen på det, och väldigt många män som alltså inte känner sig som varken en patriark eller, och som kan känna att de har kontakt med både sina känslor och allt möjligt, känner det som ett övergrepp. Mm. Och jag tänker att en del av den måten som svenska feminister går så bestant ut på, det är med på att skapa en enormt stor polariserad debatt. Jag har gått ut i media när det har varit lögner. Alltså när man har gått ut med sagt att det är asylsökande afghanska pojkar som på We Are Stockholm till exempel var de som utsatte tjejer för övergrepp. Och sen så, för det var en läcka från polisen. Och det finns ju rasister i alla organ. Och när man då fick reda på, okej, vilka var det på riktigt? Det var inga asylsökande pojkar från Afghanistan. Men det var bara med bakgrund där allikevel. Så det var ju en hel lögn. Det var svenskfödda killar. Ja. Och man har ingen aning om de som de inte ens hade tagit, men ingen aning om det var asylsökande eller inte. Man kan inte se det på en människa. Sen får man inte heller glömma att som till exempel jag, om jag nu, vilket jag aldrig skulle göra, men om jag nu skulle begå en våldtäkt, så skulle jag nog inte anses som en svensk. Mm. Men när man sitter och diskuterar något annat så anses jag som en svensk. Det är det. Så det är liksom, man får ju se det lite för det. Är man född i Sverige så är man svensk, och sen så om man har härkomst från något annat så har man ju fortfarande växt upp i ett svenskt samhälle och födts i ett svenskt samhälle och levt som en svensk. Så då kan man inte helt plötsligt, nu våldtog han, nu är han invandrare. Men är våldtäkt kun intressant att snacka om där som det är som ett universellt mansproblem? Det vi pratar om, vi vill komma åt en förändring, och då måste man se om till exempel Sverigedemokraterna eller Nordiska motståndsrörelsen eller andra tar det som ett invandrarproblem. Mm. När vi svenska kvinnor, jag har också varit en av frontfigurerna i Sverige kring MeToo-rörelsen, där vi har 50-tal upprop eller alla branscher, jag är med i alla de här grupperna. Jag vet att det är framförallt svenskfödda män. Och där blir det väldigt problematiskt om man ska komma åt problemet och bara prata om att vi ska utbilda nyanlända. Vi säger ja, vi ska utbilda nyanlända och alla killar i skolan. Och då måste vi jobba med killar som grupp. Är det en del av det svenska, dypt i det svenska på något projekt, att man kan skapa ett nytt människa? Folkhemmet var ju en sån. Mm. Alltså det man konstruerade, för man liksom inte hade varit med i krigen, och så skulle man laga en ny svensk ideologi, och så blev det folkhemmet, för att sätta det helt på spissen. Och i folkhemmet så var det ju snack om, den stora folkhemstalen, så blev det sagt att här finns inga styrbarn och ingen kärlgrisar, här är vi alla lika, det liksom ska vara lys och luft, och alla ska in i detta folkhemmet. Det som är ett folkhem eller ett hem
når man sitter og spiser middag, er at der skal man for eksempel ikke snakke så heftig om religion eller politikk eller noen vanskelige saker, og dermed skape en sånn slags liksom konsensus rundt middagsbordet. Og det har vært en ekstremt god konstruksjon, fordi at Sverige på mange måter ble det ledende moderne fyrtårn i verden. Fremst på menneskeretter, fremst på feminisme, fremst på alle de tingene der. Mm. Og det er noe som jeg synes er djupt fascinerende og imponerende. Det er jo stilig. Det er jo stilig. Men jeg tenker, helt til slutt, altså, det svenske samfunnet har jo, for meg så har det fremstått som en slags maurtue der alle er enige. Mm. Ikke sant? Er det den vi nå ser er i ferd med å gå i oppløsning? Ja, men den har jo vært i ferd med å gå i oppløsning veldig lenge, og det finnes et veldig kjørt ferniss over. Jeg håper jo ikke du får rett i at det blir vold, altså at det blir mer vold. Men det er for å sitere en svensk dramatiker som jeg har stor respekt for, som sier at altså, man måste tala. Altså, man må snakke om alle ting, og alt må snakkes om på en ordentlig måte, og det betyr at alle må mer slippe til ordet, for hvis man, den dagen man slutter å snakke, hva er igjen? Vold. Mm. Men så her, vi måste også gå från hur statistik och forskning ser ut. Om man kollar nu på brottsförebyggande rådet i Sverige, så har brotten överlag, om man ser alla brott samlade, minskat för de senaste 10 åren, från 2005 till 2015, den mätningen. Sen har vissa ökat, till exempel som du varit inne på med skjutningar och så vidare, det är mer. Men Sverige, när ni pratas om innan av de här bilderna som visas, det är som att Sverige har blivit ett kaos. Alltså, det är inte ett kaos i Sverige. Brotten alltså, har minskat. Det är kaos där jag bor i alla fall. Där jag kommer ifrån så är det kaos. Där jag kommer ifrån så sitter 12-åriga människor med heroinsprutor i armarna. Där jag kommer ifrån så skjuts 17-åringar, 18-åringar, 19-åringar i bakhuvudet i bilen. Där jag kommer ifrån så kostar en pistol 4 000 kronor idag att köpa skarpladdad från Balkanländerna. Där jag kommer ifrån så är jag 18 polare som har mördats. Och det är kvinnor och det är män. Men Ken, och det är lösningen folk tycker du för det? Jag vet inte, jag taggar, jag säger hej då. Du säger hej då? Vet du vad det ska jag säger inte hej då, jag säger att vi måste bygga en jämlik välfärdsstat där alla människor... Men flytta ut till Hässelby och börja hjälpa till. Ja, men jag är mycket i Hässelby. Varsågod, kom ut. Och jag tänker att oavsett om vi pratar om det är landsbygd eller förort där man idag har skitit i allt och bara bygger storstäderna, det är problemet. Det är inte invandring. Men vad fan? Jag säger inte att det är invandring. Nej, jag vet, men den här retoriken... Jag bara säger som min kollega aldrig har sagt, vad fan? Vet ni vad? Vet ni vad? Vi har kommit till vägs ända. Och det hade jag inte trodde när vi startade kvällens sändning att vi skulle någon gång, men vet du vad, nu har vi faktiskt löst Sveriges problem, har vi det. Så vem vet, i när framtid så sitter det kanske på det svenska TV-programmet Trygdbyrån och talar och tycker om norska tillstånd. Ja, apropå framtid, nu ska vi faktiskt få möta framtida i egen person, i vart fall norsk rocks framtid. Han är bara 14 år gammal och heter Ånon. Ånon spiller vanligvis rockegitar, men i kveld så har han med langeleiken sin. Vi ses neste uke. Inntil da har dere bare én hjemlekse, nemlig å stay trygda og tjallabais. My eyes.
Burning sand.